välkomna. Idag ska ni få följa med mig ut i skogen och spåra djur. Som ni ser så har det kommit ganska mycket snö här nu. Och då passar jag på att ge mig ut i skogen och spåra lite. Det är alltid roligt att se vad det är för djur som rör sig och var de rör sig någonstans. Det kan man lära sig mycket på. Här har det gått ett rådjur. Där ser deras spår ut. Det kan man se ganska väl. Vad det är för någonting. Långt där borta står ett rådjur. Den stannade upp när jag kom. Titta på mig. Alltså jag tycker rådjur är väldigt, väldigt vackra. Nu skäller den också. Nu är jag här igen och ska kolla om det har varit några djur vid min kamera. Jag ser lite spår här. Det kommer rävspår från två olika håll faktiskt. Här. Och den går ner mot min kamera där. Jag har ju lagt ut lite godsaker där för att locka dit dem såklart. Där kommer spår från en räv. Och här borta kommer det spår från en annan räv. Sen har de gått ner över kalhygget här. Här är ju spår efter båda då. De har gått i samma spår precis. Så det är intressant att se om det är något på kameran. Här ser man tydligt spår efter en räv. Jag har följt spåren över kalhugget här nu. Här har den gått precis framför kameran. Så den borde ju vara med på bild. Här är kameran. Vi får hoppas det. Det var ungefär här jag låg orsakerna så att de har nog tagit hand om. Här hittar jag nyss ett annat spår. Och just nu som jag inte hann filma flög det fram en tjäder här i ett träd. Det var ju synd jag inte fick med den på bild. Det är väldigt mycket snö i skogen nu. Det har kommit jättemycket snö.
Visst är det vackert. Men det är kallt. Och det är besvärligt. Så här slutade den här roliga färden. Och det gick inte att hålla bilen på vägen, fast jag körde i 20 km så gled den åt sidan. Så här står jag nu. Åh, det här är inte kul alltså. Det är inte roligt. Jag har försökt att komma loss, men den glider bara ännu mer åt sidan. Men det löser väl sig på något sätt. Ja, jag har försökt med granris nu, men det hjälpte inte mycket. Jag bara kanar längre och längre ner i diket. Så här står jag nu. Nu ska jag ta och ringa någon som kan komma och hämta mig ute vid den större vägen. Och hoppas att Dennis kan gå och hämta bilen åt mig när han kommer hem från jobbet. Ja, så här kan det gå. Ja, här går jag nu då. Det är en liten bit att gå ut till vägen där jag ska bli upphämtad snart och hemskjutsad. Tungt att bära, kameror och grejer. Men, sånt är livet. Jag förstår inte vad jag skulle ut och göra i det här vädret överhuvudtaget. Det hade varit bättre, jag hade hållit mig hemma. Och idag är det en annan dag. Och det har kommit mängder med snö. Ännu mer snö. Nu är jag ute och går en sväng här hemma i skogen och har med mig Polly idag. Jag tänkte vi skulle titta på lite spår. Men det enda hon tänker på det är att leta efter råttor. Jag tar råttan där. Här har det gått över ett rådjur i alla fall. Eller kan det vara en gris? Det är ganska spretigt mellan tårna. Rådjurets klövar, de går ihop där fram. Och grisens går isär. Jag får nog ta reda på detta. Vad det kan vara för något. Här är mycket snö. Här har en hare hoppat fram. Kommer in från skogen. Ganska färska spår.
Här har det gått ännu en räv. Det är lite svårt att spåra nu när snön är så hård. Det blir inte så tydliga spår. Och just nu snöar det igen så det täcker över spåren. Här har han gått i alla fall. Titta här, vilken himmel. Så vackert. Solen går snart ner nu. Visst är det snyggt? Det ser ut som hela himlen brinner. Verkligen jättevackert. Idag är det 14 minus ute. Och väldigt, väldigt kallt och bistert. Jag har bara varit och bytt minneskort i min kamera igen. Det var med nöd och näppa att jag kunde ta mig hit för all snö. Så nu ska jag hem och titta på bilderna som har blivit. Om det har blivit några. Då får jag tacka er för att ni har tittat på min lilla film. Så ses vi snart igen. Jag vet inte riktigt vad det blir nästa gång, men något spännande ska jag väl få ihop. Ha det bra, hej då!